Vår civilisation är komplex och energiintensiv. Jag har alltid tilltalats av lågteknologi, biomimik och naturens resurseffektivitet. Vid konstnärsresidensen Röst Är så iakttog jag havstrutar som cirklar kring fyrtornet. Som att de skulle ha gjort det för nöjes skull. Jag tänkte att det skulle vara spännande att flyga drake bland fåglarna. Kanske montera en liten kamera på draken för att få samma fågelperspektiv som dem. Benjamin Franklin undersökte för övrigt åskväder med hjälp av drakar, vilket var rätt farligt. Kungsfågeln, som väger endast 56 gram, är Europas minsta fågel. Den är mytomspunnen och redan Aristoteles beskrev legenden om fåglarna som tävlade om vem som kunde flyga högst. Örnen var på väg att vinna, men så hade kungsfågeln gömt sig bland örnens stjärtfjädrar och tog segern och har därför sin krona, det här orange-gula gässbandet. Inspirerad av detta så byggde jag en drake av återvunnet material och fäste en liten kamera ovanpå draken för att få samma perspektiv som kungsfågeln. Fördelen med att använda restmaterial är att det är gratis. Man kan med nollbudget testa olika idéer. Det är bara fantasin som sätter gränser. Den här draken som har en yta av 1 kvadratmeter så byggde jag till exempel av en överbliven tygbit, elisoleringsrör, lite presenning och en lodlina. För belysningen så använde jag små cykellampor och 2 gamla pingisbollar. Vid första testflygningen så mojnade vinden rätt snabbt. Så jag kom inte så högt upp i luften. Det gäller bara att vara envis och försöka på nytt tills man lyckas. Jag justerar kamerans position för att ändra på tyngdpunkterna och tyckte sen att bildmaterialet blev intressantare när kameran var placerad på undre sidan av draken istället för på övre sidan. Systemet fungerar perfekt när det blåst lite kraftigare. Jag tänker att här finns en fördel jämfört till exempel med en dyr kvadrokopter som du kanske inte vill ta ut i kraftigt snöfall eller full storm. En drake är i princip ljudlös. Den behöver inte laddas. Den drivs direkt av förnyelsebar energi och bygger du den av återvunnet material så är den väldigt ekologisk. Nackdelen är att det är svårt att finjustera kameravinkeln, men jag tycker att det finns en lekfullhet och en frihet i det okontrollerade. Man vet aldrig vad slutresultatet blir.
En intressant effekt som uppstår på högre höjd är att vinden spelar i linan som på strängen i ett instrument. Det ska vara intressant att göra skilda ljudupptagningar bara av det här. Vissa sekvenser av den här vindpinade stranden så påminner om abstrakta satellitbilder. Jag gjorde en tredje testflygning senare på vintern med en förhoppning om att filma inuti ett kraftigt snöfall. Tyvärr så höll inte väderleksrapporten vad den lovade, så jag får komma tillbaka och pröva det någon annan gång. Intressant att notera hur tilltrampade fotspår bevarade som vita streck medan resten av snön har blåst bort på stranden. Jag rekommenderar att du klär dig varmt om du flyger drake på vintern. Minus 10 grader och 10 sekundmeter så gör att man snabbt tappar känseln i fingrarna. För många år sedan så slutade jag att flyga på grund av klimatskäl. Så det här projektet har varit intressant på ett personligt plan i och med att jag med litet avtryck har fått ett fågelperspektiv. När jag lyste upp draken med pannlampan så kom jag att tänka på Batman-logon i skyn. Och också på de här svävande Kom Loi-lyktorna som används i Thailand.
Kanske nästa projekt skulle vara att konstruera svävande ljusskulpturer. Vi får se.